Hallå alla härliga tittare och välkommen tillbaka till min kanal. Om du är ny på kanalen så får du jättegärna prenumerera på mig. Det vore jättesnällt, då skulle jag bli jätteglad. Idag är det måndag då och det är måndag den 18. Idag så ska jag till Örebro och göra ett litet ärende. Jag ska hämta en sak som jag har hittat på Spock som en person har sålt och som jag ska köpa då. Men vad det är, det får ni se framöver sen. Och jag har fått lite hjälp med att få skjuts, för jag visste först inte riktigt hur jag skulle ta mig till Örebro. Så jag tänkte, buss kan jag inte ta för mitt busskort gäller ju inte dit. Och men vem som skjutsar mig dit, det får ni se senare. Så häng på, häng på! Fuck, jag är så jävla nervös nu. Den som ska hämta mig är ju inte vem som helst heller. Oj, oj, oj. Visst är ni nyfikna på vem det kan vara. Jag kände att jag smsade henne och skrev att ja, men det här går nog bra. Men vi får la se. Vi får se sen vem det är. Här har vi skjutsen som ska skjutsa mig till Örebro! Hallå! Sådär, nu kör vi på väg. Bästa youtuber sitter med som skjutsar mig till Örebro. Gaglad är jag! Vad har du att säga? Välkommen ombord! Tack så mycket! Vad brukar det ta ungefär lång tid? Från Karlskoga tar det typ 40 minuter, så att nu tar det väl typ så här en timme och 20 minuter eller något. Ja, okej. Okay. Ja, det blir nog bra. Ja. Tänkte fan vad fort du körde hit med. Det är ju inte sån väg ändå, men... Ja, nej, jag var faktiskt på väg till Kristinehamn redan när vi skrev. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Ja, men då kör vi! Ja. Här blev det mörkt, här har man stått och väntat ett bra tag på kameran och inget svar än, så under tiden ska vi åka till Donken och ta oss en drive-thru med strips och hela köret. Strips? Eller vad säger du? Pommes. Ja, pommes och strips, ja det är samma sak men... Det hinner man säkert med innan man drar sig tillbaka och hoppas på svar tills den personen hör av sig. Tydligen så hade det personens mamma skrev, för det var tydligen en unge som hade skrivit, som jag inte visste från början. Så man hoppas att det löser sig så småningom. Det går inte att prata här, känner jag. Ja, ja, men hej så länge. Här sitter vi i bilen! Och jag äter strips! Jaha, det blev ingen kamera att hämta idag för jag har inte fått något svar tydligen. Så man får hoppas att man får svar till veckan eller så. Får jag inte rädd och vet det fan vad jag gör alltså. Ja, men nu får jag i alla fall skjuts på väg hem igen så får man se hur det blir till veckan. Hörs senare eller ses! Jaha! Då var man hemma och ingen kamera blev det som jag trodde. För... Fan, nu blev det mörkt här. Ah, ja, whatever. Som sagt, den kamera som jag skulle ha fick man ju som sagt inte. Och den personen som jag trodde skulle sälja var ju tydligen en unge, för mamman skrev. Och sa att det inte gick eller inte... Jag vet, hon skrev någonting om att jag inte hade satt ett vettigt pris, vilket faktiskt jag hade gått med på ett pris, och den unga killen som skulle sälja kameran hade gått med på priset som jag bad om eller något. Men nej, det blir... Jag vet inte om det inte blir någon kamera, men jag hoppas att den här personen hör av sig till veckan och ser om de kanske kan få kameran i alla fall.
Men ja, så får vi se hur det blir. Ja, men då kom man ju hem som sagt utan kamera. Den som jag sa förut att jag skulle ha. Och den som jag skulle ha var ju en sån här. Som jag hittade på Arsbox som jag nämnde. Och jag får väl hoppas att ägaren hör av sig till veckan. Eftersom jag inte fick något svar. Så att vi var tvungna att åka hem. Och hon, Emmy, fick ju skjutsa hem mig då. Men det var väldigt roligt under den bilturen, eller lilla roadtrippen till Örebro i alla fall, som jag hade med henne. Det var väldigt roligt att vara med det hemma, jättekul, och vi hade det kul i bilen under den stunden. Och gött var det med Donken också en säng under tiden. Ja, jag ska väl ta och avsluta den här lilla vloggen. Och jag tänkte jag skulle passa på att säga att, som jag sa tidigare, är du ny på kanalen så prenumerera gärna och likea gärna vad ni tyckte om den här videon, om ni tyckte det var dåligt eller bra. Ja, vad ni tyckte, och lägg gärna en kommentar om vad ni också tyckte om det här. Ja, ni gör vad ni vill helt enkelt. Men ja, fortsätt som sagt att prenumerera och dela och allt det där, och dela vidare med alla ni känner. Så får ni ha det så jättebäst, så hörs vi tills nästa gång jag lägger upp en annan video. Hej så länge!